Den vackra skådespelerskan Tugba Bayu-kostym blev brud till familjen Akayurek. Här är bilderna från Tugba Bayu-kostyms och Endin Akayureks bröllop. Skådespelarna Tugba Bayu-kostym och Endin Akayurek, som har varit tillsammans i 2 år, tog det första steget mot äktenskap i juli och förlovade sig. Tugba Bayu-kostym och Endin Akayurek, som tidigare hade burit ringar i en enkel familjeceremoni, gifte sig igår kväll med en magnifik bröllopsceremoni som hölls på Istanbul Peninsula Hotel. Här är bilderna från det mest syndiga hjärtats bröllop med Tugba Bayu-kostym, den nya bruden i familjen Akayurek. Tugba Bayu-kostym, en skådespelerska vi känner som gjort sig ett namn med många tv-serier hon medverkande i, förlovade sig med Endin Akayurek i juli förra året och tog det första steget mot äktenskap. Tugba Bayu-kostym och Endin Akayurek, som tidigare var engagerade i en enkel familjeceremoni, gifte sig igår kväll med en magnifik bröllopsceremoni som hölls på Istanbul Peninsula Hotel. Här är de magnifika bilderna på Tugba Bayu-kostym, den nya bruden i familjen Akayurek, och Endin Akayurek för dig.